Här är jag då mitt på studion, Sankt Eriksplan, mitt i Stockholm. Måste jag gå på nypremiär för stans bästa show, Paradiso med Di Stuttgart-gruppe. Och det är en massa kändisar här, jag är lite sen som vanligt, men jag ska hitta allihopa och mingla i massor. Nu kommer jag, är du här också Alice? Men, ja, jag är överallt. Gillar du dragshow? Ja, om jag, speciellt de här killarna, älskar jag ju. Tycker du om din egen beskrivning utav dig själv i den här showen? Men jag har ju inte sett den än. Har du inte sett den ännu? Nej. Men då blir det härligt. Ja, vad tyckte du om Lill-Babs i showen? Ja, det är bättre än originalet. Ja, jag är ett litet stycke. Om jag har sett den här showen förut? Nej, inte den här showen, men jag har ju sett mina gamla väninnor tidigare. Dina gamla väninnor. Ja, vad tycker du om din beskrivning av dig i den här showen? Eller deras beskrivning av dig? Jag har bara sett den gamla beskrivningen. Jag tyckte den var fantastisk, men det är klart att de kommer ju aldrig i närheten av originalet. Nej. Varför sitter du och gömmer dig för mig, Alexander? Vill inte vara med. Vill du inte vara med? Du ser ut som Michael Jackson. Mm. Vill inte vara med. Jag tycker ni ska respektera Alexander för att inte han vill vara med i bild. Ni har ju mig, jag vill vara med. Ja, okej, du ler lite då. Förlåt, men jag har stort sett tycker jag mycket om. De har en väldigt fin humor som After Dark hade från början. Det finns det kvar en gnista av den gamla tiden och som jag tycker är underbar. Gillar du dragshow? Helt okej, om det görs bra. Och det här görs bra, det tror du? Ja, det tror jag. Men Sipa måste säga att han är en av Stockholms absolut duktigaste. Det måste jag säga. Den här showen då, du har såg den gamla versionen antar jag? Jag var faktiskt såg det gamla, ja, det stämmer. Gillade du den? Ja, det var jättebra. Mycket bra. Ja, men det var bara för att du skulle komma som jag kom. Jag satt på med lösfransarna för dig och allting. Det gjorde det, men gud vad söt och fin du är. Nej, men herregud, jag har väl aldrig ansträngt mig för att folk ska tycka att jag är intelligent. Hade jag velat det så hade de förmodligen gjort det, men jag skiter faktiskt fullständigt i det. Jag tycker Stuttgart är bäst, ja, definitivt. Varför? För att jag tycker de är lite ironiska och humoristiska och de är lite fräcka och dessutom gör de alla saker själva och det tycker jag väldigt mycket om. Blir det bra? Ja, det är jättebra. Ännu bättre om ni går nu så vi kan koncentrera oss innan. Nej, men Lill-Babs har höga förväntningar för sin... Ja, jag pratar med henne. Jävla apa. Och hon har väldigt höga förväntningar för hur ni ska se ut här och hur du ser ut som henne. Hon vet om att vi gör det. Ja, det vet hon om, för det har de skvallrat om redan innan jag kom och skvallrade. Men hon vet inte om ni gör henne bra eller inte. Lasse Flinckman tyckte att ni gjorde henne mycket bättre än hon var själv. Håller du med om det? Självklart. Du är alltså bättre än Lill-Babs själv? Ja, men gud ja. Är du lite nervös? Ja, jättenervös faktiskt. Du var det förra gången också. Ja. Alltid nervös, premiär.